Nu är det madrassdagar på Mio. För varje tusenlapp du köper madrass för får du 150 kronor i värdecheck. Ett riktigt drömläge. På Mio kan du prova mer än 50 sköna sängar från fem av Skandinaviens mest kända märken. Mio finns på Norrmark i Växjö vid väg 23, utfarten mot Oskarshamn. Kakelfabriken i Hultanäs, en av Sveriges största och kanske billigaste kakelhandlare. Vecka 5 och 6 erbjuder vi ett stort sortiment kakel och klinker till otroligt låga priser. Vi erbjuder också 10 000 kronor i rabatt när du köper ett Afrodite spakar. Kakelfabriken i Hultanäs. Och du, glöm inte släpkärra. HTH Köksforum erbjuder dig den kompletta kökslösningen med välutbildade kökskonsulenter, designade kvalitetskök till rätt pris och proffs som monterar ditt kök når vi tillsammans ert mål. Välkomna till en av södra Sveriges mest unika utställningar, HTH Köksforum på Norremark. Nu hos NetOnNet. 50 stycken DVD-filmer ingår när du köper en DVD-spelare för 1690 kronor. Kom till oss på nätet. NetOnNet.se. Danjo, vad är det här? Vad gott var det här? Danjo är en unik kombination av yoghurt, fromage, frä, frukter och bär. Ett riktigt läckert mellanmål. Daniel från Danone. Henne vill jag träffa igen. Då får du köpa ditt diskmedel två gånger. Vadå? Hon köpte ju Yes. Diskmedel som diskmedel? Nej du, en droppe av mig är så effektiv och dryg att nya Yes räcker upp till dubbelt så länge. Så Yes lönar sig alltid längre. Men jag sa ju det. Idag får du träffa henne. Nya Yes. Droppen som räcker längre. Au! Blattaga! Sagan om konungens återkomst. Äventyret fortsätter med ännu ett magiskt soundtrack till en magisk film. Innehåller bland annat en ny låt med Annie Lennox. Filmmusiken till sista delen i filmtrilogin. Sagan om konungens återkomst. Prova Becells tre nya bredbara och krämigt goda pålägg. Ett hälsosammare sätt att njuta. Först drar jag åt vänster, sen åt höger och så upp i nättag. Januari-rea hos Elgiganten. Köp Bioneer luftfuktare för endast 990 och uppladdningsbar rakapparat från Panasonic för endast 990. Satsa på två i ett lopp. Spela nya tvilling och vinn mer. Vem får chansen att flytta in och sätta ett hjärta i brand om vännerna får bestämma? Piskosmysk eller mys och kel? Smisk, tack.
Vet ni vilket djur ett könshår gör när det ramlar till backen? Motståndet ser ut att vara rätt så tufft faktiskt. Om man är söt och tycker om man, då får man väl sova i samma säng. Två dygn tillsammans. Kan experthjälp och en kompisjurys goda omdöme räcka för att kärleken ska spira? Den första som kommer att få flytta in är... Premiär för Singeljakten, onsdag 7:30 i TV4. I've taken out color insurance for my hair. Nya Excellence med trippelaktivt skydd från L'Oreal. The real news is the serum. Till och med före färgning ger det vård och skydd. Under skyddar den droppfria färgkrämen ditt hår. Efter skyddas ditt färgade hår av ceramidbalsamet. Nya Excellence med trippelaktivt skydd täcker grått hår perfekt. Because you're worth it. Just nu i Må bra. Stor hårguide med de bästa metoderna för att färga ditt hår själv. Dessutom unik värdekupong på L'Oreal Paris hårfärg Excellence. Köp Må bra redan idag. Vad gör du när Kjeldar gör jobbet? Nu har vi gjort Kjeldars goda såser ännu smalare. Swing it, magister, swing it. Alice Babs bästa med melodierna från genombrottet på 40-talet. En ovärderlig skivskatt med en av våra främsta sångerskor genom tiderna. Alice Babs bästa. Två CD till priset av en. Hej. Jag heter Sten. Och det där, det är John. Vår uppgift på Svensk Fastighetsförmedling är att se till att mäklarna gör ett så bra jobb som möjligt så att kunderna blir nöjda. Och för att se hur nöjda de egentligen är så har vi skickat ut det här frågeformuläret. Och nu sitter vi här och väntar på att få in svaren. Vi ses. Vi på Polan och Pyret vill ha ett tvättmedel som är både effektivt och skonsamt. Därför väljer vi Ariel Sensitive. Vad väljer du? Nyhet i din hälsobutik. Ginseng Energi Tonic. Snabb energi för en sportigare vardag. Nu endast 95 kronor. Här är en liten sång om kärlek. Som jag vill sjunga för dig. Pågen Lingongruva, Sveriges mest älskade grovbröd. Kvällen, att jag inte kunde bli mycket räddare ändå när skoten välte. Men jag hade fel. Du måste skaffa ett säkert ställe för din familj. Ja, det är redan ordnat. Hej! All right, lover boy. It's your lucky day. Från skaparna av 24 och Sex and the City. Are you taking a bath? No. Well, you sound naked. I assure you, I am fully clothed. Se Alicia Silverstone som skilsmässoadvokaten med privat dating service. Mismatch. Start onsdag klockan 8. Programmet presenterades av New Wave Profile Professionals. Kom hem. Och Elon. Strax
lokala nyheter. I nyheterna klockan 22. Hustrun till skottskadade 30-åringen i Knutby häktad misstänkt för stämpling till mord. 11 döda och 50 skadade i sprängattentat i Jerusalem. Hennes och Maurits stiger kraftigt på börsen trots dålig höstförsäljning. Och äntligen blev det svensk seger i handbollen. Det ger visst hopp inför kommande VM-kval. Men för hockeymästarna Färjestad tycks allt återigen nattsvart. Ny smärtsam förlust ikväll, men Thomas Ravelli, han är lycklig han. Nu är söndag den skojaste dagen i veckan. Vad säger du om jag säger färgfemman? Bingo Lotto, programmet med de stora vinsterna och glada vinnarna. Var med oss på söndag. Vi startar klockan 8.